Vad heter du, gammal är du och varför söker du? Patrik Eriksson, 42 år. Söker väl för att... ja. Jag var väl lite för bekväm när jag var ung och sådär. Och inte tog de där chanserna som man kanske skulle ha gjort. Så jag tänkte man kanske skulle ta och göra det på ålderns höst då. Ja, eftersom jag är ju 71 som jag är så får det bli någonting från min årgång. Så att det blir Walking on the Moon, polis. Mm, varsågod. Giant steps are what you take walking on the moon. I hope my legs won't break walking on the moon. We could walk forever walking on the moon. We could live together walking on the moon. Some may say wasting my days away, no way. But if it's the price you pay. Har du något poliscoverband där du bor? Svar nej. Då har du din framtid där, då kan du starta det. För då har du ingen konkurrens. Okej. Du vet, tiden går framåt. Ja. Ja, obönhörligt. Den går aldrig bakåt. Är man i din ålder, då måste man ha något extra speciellt. Och då är det inte för sent om man har något extra speciellt. Men tyvärr såg inte jag det här idag. Ja, men okej. Okay. Ja, tack, tack, tack. Tack, tack. Välkommen.